Ursäkta, jag tror damen här var före. Per, vill du komma hit? GG Sten är här nu. Greger, här är dina pengar som utlovat. Jag råder dig verkligen att tänka över om det här är ett klokt beslut. Hundarna. Ja, hallå. Ja, det skulle du bra gärna vilja veta, va? Ja. Okej. Jag kommer när jag är färdig. Ja, hej. Ambulanspersonalen utgick från att det handlade om hjärtstillestånd. Han var ju ändå 69 år. Det var först när hundarna hittades som han prioriterades fram. Utgick, säger du. Det var alltså inte hjärtstillestånd. Greger Sten kvävdes till döds.
Hans bröstmuskulatur förlamades av botulinum. Ett av de starkaste gifter vi känner till idag. Botulinum, är inte det sånt där som USA letar efter i Irak? Jo, det är klassat som massförstörelsevapen. Men ironiskt nog är västvärldens alla skönhetssalonger de största användarna av just botulinum. Eller som de kallar det, botox. Sånt där som man tar bort rynkorna med. Ja, just det. Man injicerar ytterst svaga doser i ansiktet för att på så sätt förlama finmuskulaturen. Du sa att han kvävdes till döds. Ja, det normala dödsförloppet vid förtäring är att offret efter cirka 10 timmar upplever smärtor i halsen och får svårt för att svälja. Det uppstår en förlamning i ansiktet som sen sprider sig ner i bröstmuskulaturen med tilltagande andningssvårigheter och slutligen kvävning som oundviklig följd efter cirka 36 timmar. Men det är alltså det normala förloppet. Hur var det med Gregersten då? Samma sak, men på 30 minuter. Den här hundmaten består inte av mycket mer än botulinum. Hej Nyberg. Tjena. Vet du var man hittar honom? Enligt spåren här så har han hasat sig ner för trapporna. Sen förbi här, så mot hundkojan där. Ja, och sen verkar det vara någon som har grävt runt hundkojan. Varför ödsla energi på att kravla till några hundkojor när man är döende? Titta vad ni kan hitta här omkring. Och kolla om det finns något under hundkojan. Vi måste börja någonstans. Vem var det som hittade honom? Louise Selander, hon är en av de boende i grannhuset där borta. Okej. Ja, då gör vi så. Kurt Fallander, Ystadspolisen. Jag söker en Louise Selander. Ja, visst, 3:e våningen. Okej, tack. Lägenhet 48. Förlåt att jag står så här. Kurt Fallander, Ystadspolisen. Det är jag som undersöker omständigheterna kring Gregerstens död. Och vad jag förstår så var det du som hittade honom. Ja, det stämmer. Ja. Har du tid? Ja, absolut. Kom in. Okej, tack. Kom, lilla älskling. Kom. Kaffe? Ja, tack. Cappuccino, latte, macchiato? Det går bra med vanligt dryckkaffe. Inte när du har smakat min cappuccino. Ser dig omkring. Ja, tack så du ha. Jag älskar att bo här. Jag förstår det. Ja, det är Livia. Ja. Egentligen skulle hon heta Olivia, men när hon kom ut så kunde hon inte heta något annat än Livia. Har du barn? Ja, ett. Vad heter det? Linda. Var du med och valde namn? Nej, det är överlättat till min fru. Ja, du är gift. Skild. Du är riktigt snygg. Jag har en liten agentur för hudvårdsprodukter. Men du skulle sköta om dig själv lite bättre. Ja. Du jobbar för mycket. Din hud åldras i förtid. Du, jag skulle fråga dig. Ditt förhållande till Gregersten, hur var det? Jag hade ingen förhållande till honom. Ska vi gå ut på terrassen? Du hade ingen relation till Greger. Nej. Men vad gjorde du då där? Ja, jag jobbar ju här i Fridhems livs, halvtid. Ja, och i affären så hade vi en sån här protestlista mot Gregers hundar. Att de skulle hållas kopplade. Det var den jag skulle lämna över. Jag missförstår mig rätt, men jag är faktiskt glad över att de är borta. Om inte annat så för barnen. Hur många var det som skrev under då? Ja, mer eller mindre alla.
Den där moisturizern skulle verkligen göra underverk. Det var väldigt vackert här. Ja, tack. Förstår att du trivs. Ja, trivs jättebra. Gör vi. Har du pratat med Nyberg? Nej. Jag har försökt få tag på dig. Ja. De har hittat en bit från en påse som det står Sparbanken på, nedgrävd vid hundkojorna. Så jag kontaktade banken och fick prata med en av kassörskorna där. Hon berättade att Greger hade varit där för att han ville ha en ny bankbok. Och när hon försökte förklara för honom att de inte använder sig av bankböcker längre så blev han sur. Sur? Mm. Och han begärde att få ta ut allting kontant. Okej. Och vet du hur mycket den jäveln begärde att ta ut? Nej. 20 miljoner. 20 miljoner? Ja. Han ägde marken där Soldala byggdes. Så när han sålde så fick han 20 miljoner. Men valde att bo kvar där själv. 20 miljoner? För en sketen Sandina. Ja, det är sjukt. Ja, det är ju inte sjukare än att fortsätta äta hundmat. Och bo kvar i en sån där jävla koja. Tar du kassan här, Robin? Ja. Tar du de två så tar du den här. Så, titta där är pappa också. Hej, pappa. Hej, älskling. Hej pappa! Hej. Har du haft det? Förlåt. Kan vi äta lunch ihop på onsdag? På onsdag? Förlåt, älskling. Nej, jag kan inte det. Jag har ett möte. Men du hade ju möte förra onsdagen också. Jag har möten, jag arbetar. Men vi ses ju aldrig. Vi ses ganska mycket, du och jag, kan jag tala om för dig. Ja. Vi ska ju fira namnsdag på onsdag. Eller? Då ses vi. Eller? Jo. Hur gick det med hummen? Ställde du hummen? Ja. Vad bra. Så vad är problemet? Har du något problem? Är det något du vill prata om? Jag vet vad du håller på med. Okej, vadå? Vi skulle ju vara ärliga mot varandra. Varför kan du inte säga som det är? Vad är det du får ut av dem som du inte får av mig? Värme. Tjena grabbar. Hej. Jag heter Stefan, jag är polis. Är du en riktig polis? Ja, jag är riktig polis. Jag heter Levi. Och jag heter Robin. Hej. Tjena. Jag bor där uppe. Det är den största våningen om man räknar med terrassen. Får vi se din pistol? Wow. Nej. Ni får titta, ni får inte röra. Men varför det? Ni är för små. Jag är faktiskt 10. Det är nästan jag med. För jag fyller på lördag och ska kallas med fotbollstotta. Ja, men då så. Okej. Vad tyckte ni om Greger Sten? Gubben som bodde i huset där nu. Alltså jag tyckte det är bra att han dog. Vadå, varför det? Min pappa sa att det bara var synden som straffade sig själv. Ja, det. Och sen en gång så sa pappa att han skulle döda monstergubbens alla hundar. Okej, varför det? För de bajsar överallt.
Ursäkta, vad håller ni på med? Ha? Mamma, han är polis. Ja, vi är från Ystad-polisen, vi utreder... Ja, men du kan ju inte förhöra grabbarna så här hur som helst. Alltså det här är inget förhör, utan det är ren rutin. Vi pratar med grannarna under sådana här omständigheter. Mm. Och vi fick både se och röra hans pistol. Kommer inte du för sent till skolan nu, älskling? Ha? Men det är bara en rutin under såna här omständigheter. Nej, kila iväg till skolan. Okej då. Vi ses sen. Hej då, tack för hjälpen. Varsågod. Ja, Stefan Lindman, Ystad-polisen. Jag uppfattar inte ert namn. Nej. Har det gått bra? Ja, det var ju bara några timmar. Hur har det gått för dig? Ja, ansiktsbehandlingen var som vanligt fantastisk. Men vaxningen den vänjer mig aldrig vid. Dessutom lät jag mig övertalas att göra brasiliansk. Shit, vad ont det gör. Brasiliansk? Men du vet, tutti frutti, alltihop. Oj, Pelle lär i alla fall bli glad. Ja, det vet jag ju inte. För det enda han vill göra i sängen är att ligga med sin laptop och spela nätpoker. Hej, Barbro. Hej. Hej. Åh, Kristina. Hej, gumman. Hej. Hej, gubben. Gud, vad fin du är. Och visst är den läcker? Jag har lite bråttom till gymmet bara, så jag ville fråga dig om du kunde ta Hilma kanske bara 2 timmar på onsdag vid lunch. Ja, visst. Det är klart. Nej, men jag har ju yoga på onsdagar. Ja, men vem ska passa Viktor då? Ja, men jag frågar ju först. Du vet att jag alltid har yoga på onsdagar. Ja, men vad ska du göra då förresten? Det var ett möte som jag inte kunde ändra på. Men det är min lediga dag på onsdag, så jag kan ta båda 2. Säkert? Är man gudmor så är man. Gulle, tack snälla. Oh, du är så snäll. Tack snälla. Jag måste springa. Hej då. Hej då. Hej då. Soldala stod klart för 2 år sedan och består idag av 43 bostadsrätter. Men inte vilka bostadsrätter som helst. Det är havsutsikt, städning, fri tillgång till spa, pool, gym. De flesta tjänar mer än vad vi kan drömma om. Ändå lever flera av dem på gränsen till vad ekonomin klarar av. Allt är belånat. Och tickar räntan upp så står de där med golfbyxorna nere. Hej. Hej. Vad är det? Nej, det är ingenting. De boende, vad har de sina lån? Ja, det var det jag skulle komma till. Alla har sin lån i samma bankkontor. Sparbanken Syd, Hamngatan i Ystad, vars chef Per Bergdahl också bor i samma område. Det är samma kontor där Greger hade sina pengar. Så Per Bergdahl visste om att hans granne Greger tagit ut alla miljoner. Kurt. Ja. Är hon inte lite väl ung för dig? Vadå? Vem då? Louise Selander var just här. Hon ville att du skulle ha det där. Okej. Ja, för ung vet jag inte, men definitivt för gift. Förlåt, men jag var inte klar här. Så kan vi lägga bort rynkorna 2 sekunder, snälla. Ja, men vad har vi med då? En misstänkt. Johan Hartman. Bor högst upp i penthousevåningen, granne med Greger. Jobbar som plastikkirurg. Fri tillgång till botulinum. Och vad finns det för motiv? Motiv? 20 miljoner, det var motiv när jag gick på polisskolan i alla fall. Kolla upp honom. Jag hälsar på hos Per Bergdahl. Och du vill göra en förstoring av brösten, eller? Ja, det vill jag. Det ser bra ut, tycker jag, idag. Av vad jag kan se. Hur pass mycket vill du förstora här? Ja, minst en storlek, hade jag tänkt. Hejsan. Jag tror inte riktigt jag uppfattade ert namn eller ifall ni hade bokat någon tid här. Nej, det tror inte jag heller. Jag vill prata med Johan Hartman. Ja, jo, det vill alla som kommer hit. De åker hela vägen från Paris och från Moskva. Kan du hälsa honom att jag vill träffa honom så fort han är ledig? Dr. Hartman har tid först om 6 månader. Jag har det. Ursäkta. Där borta. Hallå, kan du... Då får du bort rubb och stubb. Och sen om du vill göra det mer permanent så gör vi
Förlåt, doktor Hartman, men det här var tydligen väldigt viktigt. Ja. Hej. Stefan Lindman, Ystad-polisen. Johan, hej. Har du tid ett ögonblick? Vi utreder mordet på Greger Sten. Han dog av botulinumförgiftning. Säger det dig någonting? Nej. Inte? Ja, om det är botox du syftar på så jag antar att det är därför jag kom hit. Ja, det stämmer. Vi förvarar det i våra operationsrum, men det är bara våra kirurger som har tillgång till det. Du bor granne med Greger Sten, eller hur? Ja, jag gör väl det. Känner du till att han brukar äta hundmat? Du, är jag misstänkt eller? Känner du till att han brukar äta hundmat? Frågar. Det är klart jag kände till det. Hundarna bajsade i min hammock. Förgiftade du hans hundmat? Tror att jag är så jävla korkad att jag går omkring och mördar mina grannar med botox? Det finns gott om korkade människor. Hej, jag söker Per Bergdahl. Ja, han är i rummet där borta. Vad gäller saken? Ja, eftersom du bor i Soldala så känner du säkert till att Greger... Vänta. Vad är det? Det är jag. Du, ursäkta. Kristin, jag sitter mitt i ett möte. Kan inte du hämta Levi? Hämta Levi, när då? Ja, vid 4 någon gång. Men jag ska ju gå på styrelsemöte i tennisklubben. Ja, men du får väl strunta i ditt möte. Jag har viktigare Okej. Jag hinner inte, men kan Okej. du göra det bara? Ursäkta. Var var vi? Greger Sten. Ja, det där var ju fruktansvärt. Vad jag förstår så var han kund i din bank och tog ut en ansenlig summa pengar för ett tag sedan. Ja, fullständigt vansinne. Vi gjorde naturligtvis allt vi kunde för att få honom på andra tankar. Vilka mer än du själv och dina anställda kunde känna till att han tog ut de här pengarna? Ingen aning. Vad fanns det för andra kunder i banken? Hur ska jag kunna veta vilka som var här i banken för nästan 2 veckor sedan? Hur länge sparar ni bevakningsbanden? Heter det där Johan Hartman? Han var här för att diskutera kaoset kring utbyggnaden av Madeleine-kliniken. Det är en skönhetsklinik som ligger där i Soldala. Ja. Vad då för kaos? Ja, som vanligt har han tagit sig vatten över huvudet. Tvungen att låna mer för att få igång bygget igen. Fick han lånet? Med en betalningsanmärkning i faggorna så skulle det vara direkt tjänstefel från min sida. I faggorna? Så han har ingen betalningsanmärkning än? Nej. Men vi har precis skickat ut den sista av 3 påminnelser om hans bostadslån. Och betalar han inte den så går det till en kassa och sen är han, vad vi brukar säga här i banken, rökt. Jag har tittat på brottsplatsundersökningen. Ja. Och, Stefan, ge fan i min middag, va? Ja. Bara resten av kostcirkeln. Han har gått ner i vikt, va? Ja. Ja, bra. Det syns, va? Absolut. Ja. Vad säger du? Ska vi ta in Johan Hartman? Har det var några att säga om mordnatten? det skulle ju inte skada om vi ägnade lite tid till att prata om andra alternativ. Andra alternativ? Vadå? Fan, vi har ju bara en enda misstänkt, eller hur? Får jag fråga dig en sak? Ja. Vad har du emot sådana som Johan Hartman? Inget. Inte ett jävla skit. Nej, men vad bra. Vad fan? Vad menar du? Jag menar väl att dina fördomar hindrar dig från att se hela bilden här. Jag tror inte att det är Johan Hartman. Nej, vad bygger du det på då? Din intuition, eller? Ja, delvis. Jag skiter fullständigt i att Johan Hartman är en arrogant liten skit. Det handlar inte om det. Lugn nu. Linda, Ja. varför tror du att det inte är han? Brottsplatsen. Det är för stor risk att han gräver upp pengarna när offret bara ligger några meter ifrån honom. Skulle du inte gömma kroppen först? Johan Hartman kanske får en kick av att ta risker, eller hur? Riskbenägna människor får inte kickar av att bete sig som idioter. Nej, okej. Vänta nu. Hartman var inne på banken samma dag som Greger tog ut sina pengar. Och vi vet att Hartman har stora ekonomiska problem. Och hur vi än vrider och vänder på det här, Linda, så är Hartman vårt huvudspår. Och jag vill att du håller ett vakande öga på honom. Själv tänker jag ta ett samtal med hans fru imorgon bitti.
Ja då, vad ska jag göra? Jag vill att du följer med, Stefan. Imorgon bitti? Ja. Tja grabbar! Hej! Hej, hej! Tjena. Hur är läget? Tjena, hej. Får vi se pistolen igen? Vadå? Jag har väl aldrig fått se någon pistol. Nej, just det har vi ju inte. Du, förlåt. Du känner inte till någon Barbro Hartman som bor här? Vem frågar? Det är Ystadspolisen som frågar. Kurt Wallander. Barbro Hartman. Ja, så det är du? Ja. Jaha, okej. Jag har lite bråttom för jag är sent i min tid hos min LC så att jag måste kila. Life coach. Okej. Kan vi ta det någon annan gång? Ja, det går fort för jag har bara några frågor att ställa dig. Du bor högst upp. Det är dyr hyra, va? Är det vår privatekonomi du är ute efter så får du prata med Johan. Det är hans huvudvärk, inte min. Okej. Är det bra så? Ja, jag ska bara... Förlåt. Ja, Kurt här. Du, Johan lämnade just kliniken. Följ efter honom. Förlåt om jag var lite otrevlig sist och inte var så hjälpsam. Men jag har verkligen superbråttom till min LC, life coach. Och sen så kunde inte Louise, min barnvakt, vara barnvakt till mig än klockan 2. Louise, är det Louise Selander? Ja, just det. Hon är gudmor till min dotter. Ja. Men jag ställer gärna upp på ett riktigt förhör sen. Ja, jag kanske ringer då. Ja. Okej. Jag hör av mig. Ja. Ha det bra. Tack, hej. Jag undrar om det är sin LC hon är på väg till. Så LC? Life coach. Vad fan står det där för? Vad gör han? Johan Hartman, vilket rumsnummer har han? Tyvärr, jag kan inte... Jag är ledsen, men vi får inte lämna ut våra gästers rumsnummer. Är det Ann-Kristin Bergdahl? Åh fan. Ring Linda. Rum 216. Linda? Ja, det är Stefan. Du, Johan Hartman, är han på hotellet? Ja, hur vet du det? Jävlar. Då är det honom hon ska träffa. Vem då? Kristin Bergdahl. Kvinnan i rosa täckjacka. Följ efter henne. Okej. Jävlar, nu är hon också på väg in. Följ efter henne.
säga varför du har inte gett mig någon förklaring. Jag har gett en förklaring att min karriär är viktigare. Vadå karriär? Jag tycker att det känns Det har gått hur bra som helst. Jag hamnar in i bollen 2. i mitt liv. Ja. Du är för fan inte klok, vet du det? Du kan dra åt helvete, åt helvete! Stefan, för i helvete, det är över. Hej, Kristin. Har ni flyttat yogan, eller? Nej. Var det skönt, eller? Jag mår inte så bra, Varvosat. Nej, jag ser det. Vill han inte leka längre? Johan. För du vet att det är det han gör. Han leker. Du är bara en liten leksak. Vet du hur fort han tröttnar på sina leksaker? Vet du hur fort han byter ut dig mot någon ny? Så fort går det. Inte fan vet jag. Han dumpade henne. Ja, men varför? Säg det. Varför gjorde han slut med henne? Men vad sa hon? Hur reagerade hon? Vad hände? Jag hörde inte. Inte jag heller. Ja, men kom igen nu. Vad höll ni på med? Av vilken anledning gör man slut? Ja, vilken anledning gör man slut med honom? Ja, men jag vet bara varför andra har gjort slut med mig. Men vänta nu. Vi plockar in honom och frågar. Det är bara kul att se honom svettas lite. Han gjorde slut med henne. Han mördade henne inte. Nej, men ibland måste man trycka på en punkt för att komma åt en annan, eller hur? Ja. Stefan har rätt. Hans liv håller på att rämna och vi kan skynda på den processen. Ja, så vårt jobb är att sabba hans äktenskap. Jag åker gärna hem till plastikkirurgen och pratar lite. Nej, Stefan. Ikväll är det min tur att jävlas med honom. Så, älskling. Då ska vi ta och utbringa en skål för det lilla sovande namnsdagsbarnet. Har du så det räcker, Robin? Ja då, det är okej för mig. Okej. Så, älskling. Grattis, Vilma. Skål. Skål, älskling. Hej. Hej! Mamma! Det är polisen! Har ni hittat mördaren än? Nej, inte riktigt än. Jag trodde att vi var klara. Ja, just det. Men har du Johan hemma? Ja, men vi sitter och äter middag. Det passar inte riktigt nu. Jag förstår. Kan jag få komma in ett tag? Ja, visst, kom. Vad firar ni? Vi firar min lilla systers namnsdag. Men hon sover nu. Hej, Kurt Wallander. Hej. Jag är ledsen att behöva störa sig här, men jag har några frågor rörande mordet på Gregor Sten. Din kollega störde mig under en operation igår. Det var lite jobbigt tyckte jag. Och nu har vi ett litet party här så kan detta vänta till imorgon tror jag. Tyvärr. Jag förstår ju det, eller vi förstår ju att du har ett arbete att sköta. Men nu är det så att jag har arbetat klart idag. Och finns det något mer att tillägga här? Ja, du är på starka skäl misstänkt för att ha mördat din grannas 2 hundar med botulinum. Är detta ett skämt eller? Nej. Så svara på frågorna nu, annars blir vi tvungna att ta med dig till station på förhör. Robin, gå in på ditt rum. Varför det? Gå in på ditt rum, sa jag. Okej. Hade ni problem med de här hundarna? Nej, inte vad jag minns. Vad säger du, älskling? Ja, problem. Vi är väl inga hundmänniskor direkt. Jag och Barbro, men det är ju inte så att vi älskar att springa och plocka upp hundskit i små svarta plastpåsar och slänga upp på stan. Och vi tycker heller inte att det är så särskilt trevligt med hundar som attackerar och biter bebisar. Men vi är inte några mördare. Men du lär ha sagt att du skulle vilja döda de där hundarna. Kanske jag gjort. Men nu är det ju så att det är Gregers död som du utreder och inte några hundar. Ska vi prata om Gregers miljoner istället? Vad då för miljoner? De du såg Greger plocka ut på banken när du var där. Och fick din låneansökan avslagen av Per Bergdahl. Kan väl inte på allvar tro att jag är så jävla korkad att jag går och mördar med grannen med ett preparat som i princip bara jag har tillgång till?
kanske inte. Men var så säker på att vi kommer att hålla ett öga på dig. Du kommer inte att kunna använda en spänn av de där 20 miljonerna. Varenda golfboll du kommer att köpa så kommer vi vara där och se vad den kostar. Och vartenda hotellbesök kommer att registreras. Jag är ledsen att jag störde. Tack. Hallå? Ska vi spela fotboll? Robin? Hallå? Var är ni? Robin? Barbro? Barbro? Är du redan tillbaka? Robin vill inte spela någon fotboll. Va? Han som älskar att spela fotboll. Kom in! Hallå? Hej! Hej. Han har precis ätit. Och fått en ren blöja, så han borde somna när som. Då ska vi se. Var var du skulle någonstans? Jag tänkte åka in till stan och titta på ett par skor. Men jag är tillbaka om några timmar bara. Okej. Annars tänkte jag att jag och Viktor kunde komma och följa med och vara smakråd. Det vore jättetrevligt, Ja. men jag tycker det är bättre att ni stannar här. Dessutom är Levi hemma. Han skulle lekt med Robin, men sen ändrade han sig. Varför då? Jag vet inte. Du får fråga honom. Hej då, älsklingen. Jag har gjort en brasilianare. Jaha. Aj. Ja, hej då. Hej då. Levi, hur är det? Det är Louise. Ska vi spela memory? Du älskar ju att spela memory. Låt mig vara och stick härifrån. Du är inte min mamma. Nej. Lisa, det är något fel på jacuzzin igen. Vänta nu igen. Jo. Okej, tack.
Kan inte du äta, Levi? Får jag gå ifrån? Du har inte ens rört maten. Det är okej. Du kan gå. Men så gör vi ordning inbjudningarna till kalaset, okej? Ta av dig mössan. Så där har han varit sedan i morse. Sen han var hos Robin. Ja, det förklarar ju saken. Gör det. Han är inte den enda som blir lite konstig efter att ha varit hos Hartmans. Och vad menar du med det? Ett sånt upp, det tar det lugnt. Jag är lugn. Jävligt lugn. Vad gör du? Fint. Vad är det här för någonting? Är det alla tv-spelen ni håller på med? Vad fina de är. Varför har du inte gjort något till Robin? För att jag inte ska bjuda honom. Du, vad är det mellan dig och Robin egentligen? Ja, han är ju din bästis. Det är klart att han ska komma. Ja, jag förstår ingenting. Absolut ingenting. Förresten kunde han inte komma. Men då inte komma, det är väl klart att han kan. Nu kan han inte det i alla fall. Men då har Barbro sagt det. Vet du, nu ringer vi dem och så reder vi ut allt det här en gång för alla. Det här verkar inte klokt. Det är ingen idé. Hilma kan ändå inte svara. Varför skulle Hilma svara för? För de andra är döda. Vad sa du att hon var, sa du? Döda, är du döv eller? Men vad är det du säger för någonting? Vadå döda? Alltså det är någonting som inte stämmer här. Vadå? Vad är det som inte stämmer? Diskhandskarna. Om man tömmer en diskmaskin så har man väl inte diskhandskarna på sig. Möjligtvis om man fyller den med skitig disk. Vilket troligtvis var vad hon gjorde exakt när hon dog. Och tallriksskärvorna, de är ju, de ser lite väl arrangerade ut. Okej, så någon har varit här, fyllt diskmaskinen, satt på en disk och dessutom arrangerat skärvorna. Någon som ville dölja den förgiftade maten. Du lade inte märke till vad de skulle äta när du var här sist? Fin middag. Champagne, levande ljus. Ja, jag åker vidare till Bergdals. Hallå, det är Linda. Hej. Svartsjuka? Jaha, så du tänker ta in Per Bergdahl? Fast då får du skicka Svartman, för jag är på väg till Louise Lander och informera henne om Hilma. Ja, hon är ändå hennes gudmor. Bra, men vi hörs, hej. Det finns inga tecken på förgiftning. Men nu är det viktigt att Levi får vila. Kom nu så går jag och lägger dig.
Hej, Levi. Får jag fråga dig? Förutom allt det där hemska du såg, var det någonting annat som du tänkte på? Alltså, något som du tyckte var konstigt? Just det. Var det till exempel inne i alla... Men hörde du inte vad hon sa? Sluta pressa honom. Kom nu. Hej. Hej. Du, när vi är så här på tu man hand så har jag några frågor till dig. Vad har du för relation till Johan Hartman? Varför tror du att jag har ett förhållande med... Ja, vi hade ett förhållande fram till igår eftermiddag. Och vad hände då? Han gjorde slut. Tydligen så kände Barbro till det och... Ja, jag vet inte. Kände också Per till er relation? Nej, det tror jag inte. Eller det hoppas jag att han inte gör. Han kan nämligen bli väldigt arg. Jag älskar min man. Jag gör verkligen det. Han är fin mot mig och barnen kan inte få en bättre pappa. Men jag har mina behov. Ska barnen tvingas bli skilsmässobarn och kastas runt varannan vecka bara för att jag har behov? Jag lägger mig inte i hur ni lever era liv. Det enda som intresserar mig är... Kände Per till er relation? Men du tror väl inte att Per har... Kan jag hjälpa till nu då? Ja, vi skulle vilja att ni följde med ner till stationen. Varför det? Ursäkta, men vad håller ni på med? Jag vill att du följer med till station för ett samtal. Varför det? Är jag anhållen eller? Nej, du är inte anhållen. Jag vill ha ett samtal med dig på station och under rådande omständigheter tycker jag det är bättre på station. Vad fan håller du på med? Vad fan har du kokat ihop nu då? Va? Per, bara gå. Det är ett samtal bara. Vad fan håller du på med? Jag tror inte jag vet att du och Johan håller på med! Släpp mig! Ta det lugnt. Gå själv för fan! Ta det lugnt. Släpp mig, säger jag! Hej. Förlåt att jag ringer på så sent. Nej, men det gör inget. Jag var ändå vaken. Har det hänt någonting? Kan jag komma in? Ja, visst. Absolut. Tack. Ja, vad bra. Ja, men då gör du det. Ja, fint. Nej, jag är på väg. Ja, hej. Du, vi skickar över några tekniker. Jag hoppas inte det ställer till problem. Nej. Tack så mycket för att du stannade. Det var skönt att få prata lite. Ja, det var så lite så. Har ni hört någonting hur det har gått med Hilma? Ja, de håller henne över natten så vi får väl se imorgon. Men har ni pratat med Louise? Hon tar säkert hand om henne. Linda besöker Louise just nu och förklarar situationen. Men gudföräldrarna har ju inte alltid möjlighet. Inte när de har egna småbarn. Ja, men det gäller ju inte Louise. Så som hon har längtat efter barn sin liv gick bort. Gick bort? Du menar att Livia inte lever? Nej. Livia gick bort i plötslig spädbarnsdöd. Det var fruktansvärt. Men hon har tagit det förvånansvärt bra. Dessutom så lämnade Gunnar henne för en yngre kvinna. Alltså så Louise bor ensam? Ja. Det ser ut som att familjen Hartman har råkat ut för samma sak som Greger. Herregud, vad är det som händer? Men Hilma överlevde. Men vad är hon nu då? Hon är på sjukhuset. Vet du om de hade några anhöriga? Nej. Barbros familj dog för några år sedan och Johan hade brutit med sin. Du är ju hennes gudmor. Så jag tänkte att du kanske kan hämta henne på sjukhuset sen när de är klara. Ja, det
kan jag. Det är klart. Jag kan det. Du, förlåt att jag kommer så här. Men jag har ytterligare några frågor att ställa dig. Skulle det gå bra? Ja. Du hade ett barn som dog i plötsligt spädbarnsdöd, eller hur? Ja. Ja. Det berättar du inte. Nej. När jag var här sist så, det här barnet som Livia, så trodde jag att det var din dotter och så drog jag den slutsatsen att det fanns en man i ditt liv också. Ja. Men jag var ute och cyklade där, va? Ja, det var det. Jag är jätteledsen om jag har förvirrat er. Det var inte meningen, men Livia dog i plötslig spädbarnsdöd för några år sedan och läkarna hade ingen förklaring till det som hade hänt. Och när jag hade verkligen sett fram emot att bli mamma. Jag hade sparat kläder i flera år. Så när Hilma och Viktor kommer hit så får de låna. Det är väl inte fel? Vill ni se ett kort på henne? Ja. Där är hon. Visst är hon fin? Jag brukar tänka att hon sover. Det ser ut som hon sover. Det känns som hon finns här. Redan. Jag har bara väntat över 5 timmar. Då sätter vi igång. Förhör med Per Bergdahl 9 februari. Klockan är 8:45. Närvarande Kurt Wallander. Först skulle jag vilja höra om din relation till Johan Hartman. Jag hade ingen relation till Johan Hartman. Du hade ingen relation till din granne Johan Hartman? Ja, vi hade... Han var på banken, vi hade en kund- och bankrelation med några. Vad har din fru för relation till Johan Hartman? Jag älskar min fru. Brukar du slå din fru? Har du sagt det? Brukar du slå din fru? Jag älskar min fru, säger jag. Ja. Kan du förklara det här? Det har vi hittat i dina sopor. Vad är det där för något? Det är en bankavi tillhörande Johan Hartman. Sönderriven. Ja, jag visste inte vad fan jag skulle göra. Jag hatar det där jävla svinet. Han knullar med min fru och jag vet inte vad fan jag skulle göra då. Det enda jag kunde komma på var att försätta honom i personlig konkurs. Men jag har inte dödat honom. Okej. Vi kan sluta här. Förhöret avslutat. Tack så mycket. I bägge fallen var offren förgiftade med botulinum. Vi har alltså med samma mördare att göra. I Gregers fall så handlar det om 20 miljoner. Men vad var då motivet i familjen Hartmans fall? Varför förgiftades familjen Hartman? Johan Hartman kanske hade räknat ut vem det var och pressat gärningsmannen på pengar. I båda fallen har gärningsmannen återvänt till brottsplatsen. I Gregers fall för att gräva upp pengarna och röja undan spåren efter den förgiftade maten. Och i familjen Hartmans fall för att städa upp den förgiftade maten.
Maten som Hartman åt och hundmaten kan kopplas till gärningsmannen. Hur? Obduktionen kommer att fastställa vad de åt till middag. Dessutom så tycker jag att vi ska gå igenom alla bevakningsband från banken. Minst en vecka tillbaka från det att Greger gjorde sitt uttag. Ja, jag sätter Nyberg på det. Men vänta nu. Motiven. Vad var motivet? Vad var motivet i familjen Hartmans fall? Det är någonting jag inte får ihop här. Det är någonting som inte stämmer. Varför dog familjen Hartman? Hej, Eva. Hej. Får jag fråga dig bara. Fanns det någonting som du reagerade på när du undersökte barnet? Nej. Ingenting? Jo, faktiskt. Blöjan var torr. Torr? Okej. Jag vet inte så mycket om blöjor och barn, men är inte det ganska ovanligt att den håller sig torr ett helt dygn? Jo, det är ovanligt. Hej. Om jag kan få din legitimation så kan vi förbereda alla papper och så kan ni gå hem sen. Ja, så hon mår bra. Alla värden var jättefina. Tack. Tack. Hej. Hej. Okej, det var det hela. Då får ni ha det så bra. Så hoppas jag att ni hör av er om det skulle vara någonting. Tack. Hej, tack. Hej. Louise? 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 Ja. Du glömde den där. Jaha. Tack. Tack. Hej Stefan, Kurt här. Tjena. Gå över och hämta Levi och få honom tillbaka till mordplatsen. Okej, tror du att han klarar det verkligen? Det får du se till att han gör. Det är vår enda möjlighet. Han kan ha sett någonting. Per sover och jag tänker inte väcka honom. Nej, det är Levi det gäller. Jag vill att han följer med tillbaks. Tillbaks? Ja, tillbaks till lägenheten. Nej, men det klarar han aldrig. Jag menar, han kan ju få men för livet. Vem kommer ta ansvar för det? Jag tar ansvar för det. Tjena. Hej. Hur är läget? Vad spelar du? Med drivor. Okej. Ja, snyggt. Fotbollspart. Ja, just det. Du fyller år imorgon. Men du... Varför har du inte bjudit mig? Skulle du vilja det? Komma. Ja, för fan, det är klart. Fotbollsparty vill man inte missa. Om jag får alltså. Visst. Får jag det? Du? Jag behöver att du hjälper mig med en sak. Vadå? Jag förklarar på vägen. Kom. Så. Hej, Snuffan. Hej, vad du är så fin. Hej, Snuffan. Åh. Det. Oj, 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 oj. Kom. Vad är det? Kan vi spela lite fotboll före? Visst. Ja, nästa.
Är de på väg? När pojkarna ska få så han tiger. Faktiskt. Okej, Levi. Jag tror att det kommer kännas bättre efteråt. Om du känner att du inte klarar av det och vill gå hem så gör vi det. Okej? Bra. Okej, Levi. Nu vill jag att du går runt här. Och sen så tittar du väldigt noga. Och ser om någonting ser annorlunda ut från det du var här sist. Ser du det så säger du till med samma. Ja, okej. Okej. Jag har gott om tid på det. Här låg Johan. Okej. En blöja som låg där. Den var liksom ihopknölad. Det kändes som om det var någon i detta rummet. Var då någonstans? Där bakom dörren. Okej, men du såg inte vem du var? Nej, jag hann inte titta vem det var. För jag sprang iväg, för jag var så rädd. Okej. Ja. Ja, Levi. Tack. Okej. Jag följer dig hem. Vem inte lamporna? Hej då. Tack. Louise. Hej! Ska du inte jobba idag? Nej. Det lilla Hilma. Vad söt hon är. Tror du kan passa henne en stund? För jag behöver gå på toaletten. Ja, så gärna. Min lilla gumma. Kom. Vad fint det är. Ja, visst. Jag snackar med Kurt. Okej, hej. Tjena. Du, det var Linda. Hon ville att vi kontaktar SOS. Du känner väl någon kvinna där? Eller? SOS, vad menar du? Ja, hon är orolig för Hilma. Vet Hartmans lilla dotter. Hon tror inte att Louise kan ta hand om henne ordentligt. Varför inte det? Ja, hon har precis förlorat ett eget barn. Hon har väl inte kommit över. Okej. Nej, men vad fan. Linda hade ju rätt hela tiden. Hon visste intuitivt att vi var ute efter fel person bägge två. Vad fan snackar du om? Lugn nu. Det är ju för fan Louise Selander. Okej. Hon grävde upp stålarna bara några meter från där Greger ligger död. Alltså hon är inte iskall. Och hon vet inte vad hon gör. Precis samma sak var det i familjen Hartmans fall. Alla indicier tyder på att det är någon som inte vet vad hon gör. Ja, jävlar. Vem mer än Louise Selander går tillbaka till en brottsplats och byter blöja på Hilma? Hon är ju för fan sjuk. Hon är sjuk.
Ska vi ta en promenad vid havet? Ja, det gör vi. Kom. Men vad är det? Ja, men vad gör ni? Ja, men vad gör ni? Vi tar hand om det här. Släpp mig! Men vem ska ta hand om Hilma? Det gör jag. Släpp mig! Kom igen nu. In med den. Jag anhållen, eller? Misstänker du mig för något? Hej, hur går det? Du verkar stenhård. Vad har ni gjort med henne? Var befann du dig? Ja, vi har 1 dygn på oss att få henne att erkänna. Sen är det kört. 15 november. Okej, vad börjar vi? Vi kan börja med att undersöka hennes ekonomi. Och så ser jag vad jag kan hitta för koppling till Gregersten. Jag har inte gjort något. Jag vill träffa Kurt. Hej Mona, jag hade beställt en tårta. Ja, just det. På Bergdal. Ja. Hur går det? Hittar ni henne? Jodå, det här kanske bra. Du har kollat ekonomin här. Det är katastrof alltså. Hon betalar sina skulder genom att ta nya lån. Hon har inte en krona. Det var ju precis vad min bank tipsade mig om. Jag fattar inte. Man kan ju inte bara gå in på banken och plocka ut 20 miljoner, eller hur? Ja, men det är inte, han gör inte det här. Det är här han tjafsar med banken och bankboken. Man kräver att få ut sina pengar i kontanter. Det här är alltså dagen innan. Vänta, spola tillbaka bandet. Men du, spola tillbaka det. Ja, jag gör det. Ja. Så. Titta, där. Ja, ser ni? Vadå? Den där bilden. Lite skarpare, va? Ja. Jävlar. Ja. Det var där hon fick höra om pengarna. Okej. Nu jävlar. Här har vi den. Så. Åh, fin den är. Och Levi kommer bli jättenöjd. Ja. Skönt. Tack. Hej då. Hej. Här är din cappuccino. Oj! Oj, jävla landskalle. Klarar du inte en kopp kaffe? Ja, förlåt. Nej, du gå hem, Tenny. Ja. Nej, du. Jag fixar det själv. Okej. Förlåt, Louise. Jag ska fixa det här. Ja, det är den 9 februari. Klockan är 20:42. Det här är första förhöret med Louise Selander. Närvarande polis är Stefan Lindman. Hur han Wallander då? Ja, han är och hämtar kaffe. Okej. Vad bra. Tänkte att vi kunde prata lite under tiden. Var det du som förgiftade Gregersten, familjen Hartman? Det här är en bandspelare, den fattar inte när du skakar på huvudet. Svara nu ja eller nej. Var det du som förgiftade Gregersten och familjen Hartman? Nej. Nej. Jag är helt oskyldig. Alltså, Allting annat är helt befängt. förlåt, befängt. Befängt? Jag tittade lite på din ekonomi. Du, de har hittat ett kassakvitto som bekräftar att Hartmans köpte hummen i Fridhems livs. Meddela Stefan. Hur fan tror du att du ska ha råd att bo kvar där du bor? Tänker du vinna på Lotto? Eller fick du reda på att Gregersten skulle ta ut 20 miljoner? Vilka miljoner? Så du förnekar att du var på banken den dagen Gregersten ville ta ut sina pengar? Nej. Men jag förnekar att jag hade någon kännedom om hans eventuella pengar. Du kanske skulle göra ett hembesök i alla fall. Se vad du hittar.
Varför någon husrannsakan? Nej, men det var en dyrk. Vet du vad familjen Hartman åt till middag den kvällen de dog? Hur ska jag kunna veta det? Det var ju för fan du som sålde humrarna till dem. Ja, just det. Du minns det nu? Ja, jag tror det. Jo, jag... Och hundmaten till Gregersten. Nej, jag har inte sålt någon hundmat. Alltså, vi vet att du satt i kassan den dagen han köpte hundmaten. Minns du det? När blev det bekräftat? Det är det inte. Inte än i alla fall. Jag går. Han gör ett fint jobb, Stefan. Humrarna till Barbro Hartman och hundmaten till Gregersten. Alla blir förgiftade och dör. Är inte det ett underligt sammanträffande? Ja, underligt. Solförmörkelse, det är underligt. Och ändå så händer det emellanåt. Hej, välkomna upp. Hej. Levi är här uppe. Det kommer en riktig polis hit. Nähä. Vi kan lägga paketen där på bordet. Vad heter han då? Så. Han är förställd. Kom. Det tror jag inte på. Mamma, visst kommer en riktig polis hit? Ja. Ni kan gå och sätta er nu. Vi får se det sen. Men vänta lite, jag har bestämt var ni ska sitta någonstans. Levi, Julia, bra. Så, sitter alla bra nu? Här älskling, varsågod. Så, bra, då är allt perfekt. Rättspsyk får ta hand om henne när hon har erkänt och jag vill att du förhör henne. Du, ett erkännande betyder inte ett skit i det här fallet. Jag ska tala om för dig att det betyder en jävla massa. Nu vill jag att du gör som jag säger. Du går in och förhör henne. Trycker på alla hennes ömma punkter. Inget jävla daltande, utan ös på. Du, hon är sjuk. Hon kommer bli kryssad. Vet du vad du säger till mig nu? Du säger till mig att jag ska gå in där och sparka på någon som redan ligger. Varför utsätter du mig för det här? Därför att jag måste ha ett erkännande. Och det är inte vår uppgift att ta hänsyn till om hon är sjuk eller inte. Skitsnack! Vår sak är att förhöra henne. Och jag vill att du börjar, sen kommer jag in och avslutar. Gör som jag säger. Hej. Hej. Det är den 10 februari. Klockan är 10:36 och det här är andra förhöret med Louise Lander. Närvarande polis Linda Wallander. Och jag skulle vilja prata med dig om när du dansade ballett. Ja, du ägnade ju största delen av din barndom till just balletten. Och så kom du bara upp helt plötsligt. Varför gjorde du det? Ja, hon tröttnade väl. Enligt mina uppgifter så fick du inte vara kvar. Du var inte bra, helt enkelt. Jag tränar mest av alla. Det räckte ju inte. Nej. Totalt misslyckad var det.
Mobbad. Vem pratar vi om nu? Minns du henne? Hon är fet. Jävligt osmaklig. Ful som fan. Jag skulle ha mobbat henne. Håller du inte med mig? Du har varit i min lägenhet. Det är bankens lägenhet. Du har varit hemma hos mig. Du har rotat bland mina grejer. Och där hittade jag en väldigt skadad person. Du, är det okej om jag sticker iväg en timme? Ja, visst, absolut. Ses sen då. Ja, det är min pappa. Ja visst ska han leva, ja visst ska han leva, ja visst ska han leva ut i 100:e år. Ett fyrfaldigt lever för Levi, han lever i pip. Hurra, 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 hurra! Vill ni ha lite tårta nu? Ja. Nej, Vad är det, Levi? inte förrän Stefan är här. Nej, men han kanske inte kommer, gubben. Han kommer nog, han har lovat. Stefan Lindman, Ystad-polisen. Tja! Grattis. Jag sitter här. Ja, slå dig ner. Bra, kan vi börja då? Kan jag få börja? Ja, men det är klart att du får. Det är din födelsedag. Annars kan du få börja. Nej, börja du. Det är du som Jag är fyller år. kvinna. Är du det? Oj! Men det är ingen fara, gumman. Det är ingen fara. Jag hämtar en trasa. Jag tycker nästan synd om henne. Ja. Hon hatar sig själv i hela världen. Utom Hilma. Ja, men kärleken till ett spädbarn, det är ju någonting annat. Det är inte vårt jobb där längre. Hon behöver hjälp. Ska in på psyket. Ska bara ta det här. Ja, hallå? Levi är förgiftad på väg till sjukhuset nu. Va? Och visst har en födelsedagstårta, Nej. men det var bara han som hann äta av den så alla andra är oskadda. Okej, ja, jag ringer sen. Det var Stefan. Levi ligger på sjukhus. Den sjuka jäveln har förgiftat honom också. Hej, Louise. Hej. Här har du din cappuccino. Tack. Hoppas den smakar. Hur är det? Jag är trött. Har det varit jobbigt? Skulle jag ha något att äta också? Ja, just det. Jag vet inte vad vi har. Jag ska titta efter i kylskåpet. Tack. Vi väntar bara så. Det här är vad vi kan erbjuda. Varsågod.
Tycker du inte om tårta? Du ser att det där är Levis tårta, va? Du tog reda på att han fyllde år. Men vad du inte tog reda på, det var att han var glutenallergiker. Så han åt inte av tårtan. Så han lever ju. Men det var andra som åt av den. En poliskollega till mig. Några kompisar till Levi, Per och Kristin. Och så Victor och lilla Hilma. Va? Hilma? Vad gjorde hon där? Ja, vi gjorde den bedömningen att det var ett lämpligt ställe för Hilma. Eftersom hon kände familjen. Så nu är hon död då, eller? Är hon död? Är hon... Hilma avled för en timme sedan. Ge mig den. Inte förrän du talar om vad du gjorde av pengarna. Ja, i personalrummet upp i ett hål i väggen. Var det du som mördade Greger Sten? Ja. Ge mig tårtan. Var det du som dödade familjen Hartman? Var är mamma? Hon kommer. Hur är det?